Tjena allesammans och välkomna till ett spooky game på min kanal. Ni ser redan, det här kommer faktiskt bli lite Nigthmares. Varför? Jo, för att jag har sett på många youtubers, det var lite läskigt spel men ändå spännande. Så den här gången tycker jag att vi ska fortsätta med, eller jag säger börja och köra en säsong med lite Nigthmares. Det är ett skräckspel tror jag. Och det är väldigt creepy sett. Så jag tycker att vi kör igång. Och om ni gillar det här grönt så sökta, droppa en like, prenumerera och dela gärna klippet. Gilla klippet, droppa bara på prenumerera-knappen. Det tar bara 10 sekunder max, så blir jag jätteglad. Så tycker jag att vi kör igång. Det här är lite spooky liksom. Så jag har sett på Martin Boom och liksom så någon, jag håller på att säga. Ja, Nej, jag vet inte vad jag skulle säga. Ibland, jag är lite trött på det här, så jag tycker att vi kör igång. Taskig snutt vad jag kommer bli rädd. Då kör vi igång här. Vad nice. Finns det på svenska? Jaha. Så när fanns det på svenska? Okej, vi ska lite spooky här. Ja. Om du gillar sådana här videos och om vi ser mig göra flera, glöm så sagt att droppa en like och prenumerera och skriv ner i kommentarerna vad för annat spel jag ska köra. Det finns ytterligare. Okej, så här får man välja. Okej, man får välja. Alltså, gud vad läskigt. Eller alltså inte. Lite nätt med spara datum genom mellanrum. Okej, så det är den där symbolen. Okej, nice. Det är lite creepy alltså. Åh, herregud. Nice. Då kör vi då, hörni. Let's do this. Det känns inte bra. Det här kommer nog bli lite spooky, hörni. Alltså, jag är taggad. Men lite läskigt fortfarande. Åh, herregud, okej. Nu vet jag, jag är lite petig med skräckspel. Jag tänker att det är... Och jag lovar att det kommer komma VR... videos längre fram. Det är bara att jag tar lite tid. Jag håller på att jobba på det. Jag är 90% klar och 10% oklar. Så ja, jag kommer inte väldigt långt på det. Så snart så kommer det. I den här veckan tror jag. Jag började någon speciell USB-kabel. Men jag tycker att vi kör igång här. Så det kommer bli VR-videos. Glöm så sagt att premiera också som jag sa. Vad är det där? En lite mörk. Tjena gumman. Ja, det är hon. Det är hon som inte gillar speglar, eller? Har jag rätt, eller? Eller? Vad vacker du är. Pff. Är det där jag sover? Okej. Okay. Nice. Här är jag. Lille Stevieboy från Eta. Stevieboy 2.0 här. Just det, Stevieboy 1.0. Okej, okay, så... Va? Hur tar man upp? Han hoppar med X. Ta upp med R. Jaha, håll in R2. Sen kasta med X. Åh, så har man in fyrkant. Okej. Tjena små gnomer. Läget. Varför gör jag det för ens? Bra fråga. Här kan vi tända ett ljus. Åh, okej. Det är med musiken. Okej. Då vet jag. Då har det sparats. Då kör vi här. Nej. Ja. Oh. Okej. Okay. Och hur ska jag... Okej, okay, så man håller in L2. Det var absolut inte så att jag kollade upp den. Nej, nej. Inget speciellt. Nej, nej. Inte alls en as-creepy trappa. Går vi här då? Okej, allting är lugnt så länge. Där har vi en liten gumma. Nice. Åh, oh, jag kan glida. Damn! Okej. Ha. Ja! Det var absolut ingenting där. Nej, nej, nej. Det var ingenting.
Just det, okej, då måste jag hoppa. Åh, hej. Då kör vi här. Studios. Jag kommer kanske göra livestreams med det. Jag vet. Åh, okej. Nice. Och så hänger en man där. I don't understand. Vad ska jag göra? Okej. Okay. Åh, då ska jag gå. Ja, men smart. Alltså, det här spelet kan vara lite klurigt, alltså. Kan vara lite klurigt. Okej. Okay. Får vi se här. Alltså. Är det bara jag eller är det här hemmet jättemysigt? Absolut. Så drar jag där. Så går vi här. Då ska vi väl hoppa. Åh, det var nära. Ska vi gå hit eller? Eller va? Jag fattar inte. Jaha, vi ska ta bort dem där. Ja, kan jag gå här eller? Jajamän. Åh, men vad är det här för något ställe? Hallå, vänta på mig. Hallå. Nej. Vad det där var med flit va, eller? Åh, oh, men nej! Aj, aj, nej, nej! På riktigt, vad är det här nu då? Sladdetaskar? Eller jag vet inte. Små apormar. Eller vad? I don't understand. What the fuck? Vad ska jag göra? Jag fattar inte. Ska jag bara springa eller? Jaha, man ska... Man ska tända. Ah! Okej, spring. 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 Spring, spring, spring. Spring. Jag ska bara springa. Och sen spring. Nära. Öppna! Och så springer vi. Och så hoppar vi. Och så vi klarar... Jaha! Ha! Så tänder vi här. Så. Jag tänder på ett väldigt konstigt sätt. Då går vi upp här. Åh, vad är det för musik på riktigt? Tjena. Hur är läget? Vad ska jag göra här? Okej, jag tror att jag måste tända. Ska gå över här. Åh. Försiktigt. Väldigt försiktigt. Åh, okej, jag ska gå upp där alltså. Med den. Okej, jag vet inte hur man kastar längre. Jag tror att jag ska tända lite. Okej, okej. Nej, det ska vi inte gå för då kommer vi dö. Då kommer vi dö. Då går vi här. Hur kommer det sig att man inte ser ditt ansikte? Är du en tjej eller kille? Åh, jag klarar det. Parkour. Men åh, vad är det här för något? Okej, där ska vi inte gå. Alltså det här. Det här är... Nej, alltså det är fine. Så vad ska jag göra här då? I don't... They? Åh, jag ska gå här. Eller? Är det seriöst? Ska jag hinna och springa dit? Så. Långsamt. Åh, jag kan hoppa! Ah, okej. Men hur? Men hur ska jag... Inte ens nära. Nej. Inte ens nära. Nej, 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 nej. Absolut inte. Då går vi här. Vad i... Ja! Det här är spelet! Jag kommer aldrig köra igen!
Jo, om ni vill då. Om den här videon... Nej. Får ens likes eller visningar. Då blir jag förvånad. Eller ni kanske gillar sånt här. Det är ändå lite spännande alltså. Okej, ett ljus. Ett ljus. Ett vackert ljus. Sådär. Oh my god. Men hörni, tyvärr. Alltså, sorry, men det här var lite creepy alltså. Men i alla fall, det här är tyvärr allting som jag har för den här videon. Om ni är som regel, som sagt, droppa en like, prenumerera för del 2. Om ni vill se mer sådana videos eller del 2, så får ni droppa en like, prenumerera och dela videon, så blir jag jätteglad. Och som sagt, som att ja, dela klippet och gilla klippet, som jag sa. Glöm inte att sätta på notisklockan, det är jätteviktigt. Så missar ni ingenting om mina nya avsnitt. Så hörs vi. Ha det riktigt bra. Så hörs vi nästa avsnitt. Jag tror att det blir 3 eller 2 eller max 3 likes. Eller 20 visningar för nästa avsnitt. I alla fall några likes. Och skriv en kommentar om ni tyckte om det eller inte. Eller vill se mig och skriva, köra med något annat spel. Så skriv det om det i så fall. Så hörs vi. Ha det riktigt bra. Hejdå.